Ja, hej. Vi har haft styrgruppsmöte här i Trygge Åre idag. Kan du berätta, vad har det varit som har kommit upp på det här mötet? Idag har vi pratat om dels effekterna av bästa efterfesten. Och där kände vi på Åregården framförallt att många av den nya personalen tog till sig det här att man ska vara lite försiktig på slutet av säsongen, att man sparar pengar och att man blir fräschare helt enkelt i slutet av säsongen. Bästa efterfesten, kan du berätta bara för de som inte vet vad det är? Det är Trygge Åre som ligger bakom ett nytt projekt där vi informerar om till alla säsongsanställda att tänk på hur du lämnar året, att du lämnar året i topp, att du fortsätter att träna och du fortsätter att njuta av skidåkningen i slutet av säsongen, så att det inte bara blir fest, på avslutningsfest och efterfest och så vidare. Men hur var det då när du tog upp det här bland personalen? Var det inte mycket skeptiska liksom? Eller? Det var ju väldigt blandat. Många... En del himla på ögonen, men det kändes som att det tändes en liten klocka och så visade att jaha, det här har jag inte riktigt tänkt på. Så att jag fick effekt. Mm, bra. Ja, och så har det pratats lite grann om värdskapsutbildningen här. Vad har det varit? Precis, vi hade Johan Davidsson här från Expectum och där vi ska försöka få in Trygge Åre i värdskapsutbildningen som alla går inför säsongstart. Så förhoppningsvis så påbörjas det arbetet i höst och är klart i oktober. Mm. Bra. Så har det varit lite om det här forskningsarbetet. Det var lite dåliga svarsresultat och så. Precis, så att går ut en påminnelse till och sen att vissa företag, om man har kvar blanketter, att man meddelar Maria inne på Mittuniversitetet. För vi kan säga att de undersöker också hur det här utvecklas med droganvändning och alkoholvanor här bland de anställda. Och sen så här inför rekryteringen nu, det drar ju faktiskt ganska snart igång i augusti idag. Ja. Så berätta, vad kommer att hända inför nästa säsongs rekrytering? 24 augusti nere på Holiday Club så är det ju en stor mässa och där ska Trygge Åre vara med och visa upp oss. Vi påbörjar väl lite mer material som ska in i den här mässan då. Så att man kan få förståelse när man söker ett jobb i år att vars man hamnar. Exakt, så att de som kommer hit redan i augusti förstår vad Trygge Åre är och vart de kommer någonstans, vad vi står för här i byn. Berätta, vad går ditt jobb ut på? Ja, jag är väl dryckesansvarig inom STP-restauranger heter det, så att vi har Hotell Åregården och Broken, Timmerstugan, Arnes. Och så sitter jag på lite personalansvar och den biten. Sen jobbar jag ju aktivt på vinbaren som sommelier. Vad betyder Trygge Åre för dig? Det här är ju... Jag har varit med i den här gruppen några år och det växer sig starkare för varje år tycker jag att... Framförallt så när man får barn själv att man ser behovet av det här på ett annorlunda sätt och man ser personalen, det är lätt att det spårar lite ibland och att man har någonting som fångar upp det här, att tillsammans vi företagare i byn, att vi gör det här tillsammans och att vi är där för de anställda och försöka hjälpa allihopa. Bra, tack så mycket. Ja, tack.